det är två olika spelare. Vidar var betydligt annorlunda spelare, så sett att han var boxspelare, gjorde otroligt mycket mål och syns inte så mycket i spelet. Alex är med i spelet och en smart spelare som rör sig på mycket större ytor. Nej, det är klart att vi är ganska lika så, även om jag kanske är lite mer lite större så, lite mer target ibland. Men han är också så ganska stor och stark, så vi kan alternera och båda kan gå djupled, den ena kan möta. Så jag tror det är ganska svårt att veta vad den andra och den ena gör, om man säger så. Lika på planen i storlek och spelsätt. Men när vi ber båda kommentera Malmös guldläge med 4 poängs försprång till Norrköping är 23-årige Jeremejeff först försiktig. Nej, det är klart att att man är medveten om att man är med i den. Men det är väldigt klassiska, en match i taget. Så ska jag försöka vinna nu mot Norrköping, så får vi se hur det slutar. Medans 34-årige, nyligen ljumskskadade Rosenberg funderar på vad Norrköpings härdsmälta 0-6 bortom mot AIK satt för spår hos Peking inför seriefinalen. Ja, det är klart att de har mässat in i matchen. Sen kom väl landslagsuppehållet väldigt lägligt och de får tillbaka många skadade spelare och vi hade också en del skadade innan, så det kom väl ganska lägligt för oss också. Men självklart är de inte i rytm som de har varit innan. Är de stukade? Det får vi hoppas. Är de mer stukade än Malmös anfallare Marcus Rosenberg med tanke på ljumskskadan? Ja, vi får se. Vi tar en dag i taget med just ljumsken. Ja, är det där med ljumskarna. Annars är det tipptopp hos de himmelsblå. Vi är där alla vill vara. En bra poängskörd de senaste två omgångarna. Vi har 2 poäng bakom Norrköping, nu är 4 poäng framför. Så att, alltid skönt att sitta i en position där allting är upp till oss själva.